jag läst titeln så kanske ni fattar om ni ser också profilbilden. Vad det här är. Siren Head. Och det är en fiktiv figur av Trevor Henderson. Den är, han är jättelång och han har väldigt långa armar, väldigt långa ben och väldigt kort överkropp. Och dess huvud är sån här, de ser ut som megafoner som pekar åt olika håll. Och ur de megafonerna så låter den som gamla radiostationer, polisirener och ibland härmar personens ljud. Och jag vet inte riktigt. Men i alla fall, om ni söker på Siren Head Sound så kan ni nog gärna lista ut hur Siren Head låter. Men så fort någon närmar sig Siren Head så tar han upp dem. Man vet ändå inte vad han kommer göra. Han finns inte riktigt, men i alla fall, det här är en dröm som har hänt. Att jag såg Siren Head. Och det var så här. Jag var ute på ett landskap, eller vad man ska kalla det, som inte finns. Utan det var helt mycket staket där. Och så var det typ en jättestor kohag runt omkring där. Utan några djur. Och så var det typ en laggård där borta. Och så även en väderkvarn. Och då skulle jag gå till skolan på något sätt. Jag antar att det inte låg någon skola på det där stället eller något alls. Men i alla fall, när jag höll på att leta efter en väg så hörde jag en tant säga. Jag tyckte precis att jag såg någon jättestor stjärtapa innan. Då hörde, alltså det var någon annan tant nära henne som bara, jaså, men titta vad som kommer där borta då. Och då hörde jag glassbilsljud. Och det var Siren Head som precis hade kommit. Den lät som en glassbil. Och inte som riktiga Siren Head. Så jag var, alltså, jag var så här. Och så plötsligt när jag hörde det där glassbilsljudet. Åh jävlar! Det där var Siren Head! Så det så har jag sett Siren Head. Det är en jätterolig figur.